Den här uppgiften ska jag lösa med inspektionsmetoden. Och det jag gör det är att jag håller över det som finns i parentesen. Och så tänker jag mig 10 gånger någonting ska bli 45. Det betyder att det som finns här under, det måste vara 4,5. Så jag får det att x plus 0,5 är lika med 4,5. Sedan så håller jag över x:et här och så tänker jag mig någonting plus 0,5 ska bli 4,5. Och då måste det stå 4 här under. Så att då får jag det att x är lika med 4. Och kontrollera att det här stämmer. Det gör jag genom att sätta in x-värdet 4 i den här ekvationen jag har. Så jag får 10 parentes 4 plus 0,5. Och så ser jag hur mycket det blir. 4 plus 0,5. Det här är 4,5. Och 10 gånger 4,5 då. Det är lika med 45. Och när man gör så här, man bara tittar på ena sidan av likheten, så brukar man skriva vilken sida av likheten som man tittar på. Så när jag tittar på vänsterledet och sett att det blir 45 när jag stoppar in x:et. Och så tittar jag på högerledet och nu innehåller inte det något x. Men jag ser att det är också 45. Och då har jag det att vänsterledet är lika med högerledet. Och alltså är x lika med 4 en lösning till den här ekvationen. I B-uppgiften så håller jag över hela den här termen. 0,5 plus någonting ska bli 1,5. Då måste det som finns under kniven här vara 1. Alltså jag får 2 dividerat med x är lika med 1. Och så sen håller jag över det som finns här nere då i nämnaren. 2 delat med någonting ska bli 1. Ja, då måste det jag håller över vara 2. Alltså jag får att x är lika med 2. Sen kan jag kontrollera om det här stämmer genom att titta då på vänsterledet. 0,5 plus 2 dividerat med och så sätter jag in 2:an som x här. Och så ser jag vad blir det? Jo, det blir 0,5 plus 2 delat med 2. Det är 1. 1,5. Och så tittar jag på högerledet. Det är 1,5. Så vänsterledet är lika med högerledet. Och alltså är x lika med 2 en lösning till den här ekvationen. Se uppgiften. Håller över nämnaren. 40 delat med någonting ska bli 8. Det betyder att det som finns här under min kniv, det måste vara 5. För 40 dividerat med 5 är 8. Så jag får det att 9 minus z, det måste vara 5. Sen så håller jag över z här och så tänker jag mig 9 minus någonting ska bli 5. Då måste det vara 4, för 9 minus 4 det är 5. Så z då måste vara lika med 4. Och sen kan jag kontrollera om det här stämmer. Jag ska titta på vänsterledet. Så tittar jag på 40 dividerat med 9 minus 4. Det blir 40 dividerat med 5. 40 dividerat med 5, det är 8. Högerledet är 8. Så vänsterledet är lika med högerledet. Och jag har en lösning z lika med 4. Och avslutningsvis då det uppgiften. Håller över täljaren den här gången. Och så tänker jag mig att någonting delat med 10 ska bli 10. Ja, 100 delat med 10, det är 10. Så att det som finns här under, det måste vara 100. Och så ser jag, det måste då vara z plus 5. Håller över z. Och så tänker jag mig någonting plus 5 ska bli 100. Och då får jag 95. 95 plus 5, det är 100. Så 95 är lika med z. Och så kontrollerar jag genom att skriva vänsterledet. Och så sätter jag in 95 istället för z.
Så 95 plus 5 delat med 10. Det är detsamma som 100 delat med 10. Och det är 10. Högerledet, det var 10. Alltså vänsterledet är lika med högerledet. Och jag har en lösning z lika med 95.